Den som kan vara glad över en liten knapp har mycket att glädjas åt. Idag är jag jätteglad för att jag har hittat den lilla knappen Dölj alla på Canvas. Ett klick på Dölj alla gör att jag direkt fäller ihop samtliga moduler och kursen blev mycket mer överskådlig. Och sen kan jag bara gå in och klicka på pilen för den modulen som jag just nu ska jobba med. När allt är ihopfällt så heter knappen istället Förstora alla. Och den fäller ut alla moduler så att jag ser hela kursen igen. Och när jag nu ändå är inne på knappar som gör mig glad så kan jag också slå ett slag för knappen Importera befintligt innehåll. Som är suverän ifall du behöver hämta material från en tidigare kurs eller från en annan kursyta på Canvas och se till så att du får det att funka bra.